Jag ska skriva talen här då i bråkform. 10 upphöjt till minus 2, hur ska jag skriva det? Ja Då är det så här att om jag har en, en potens då som är skriven så här. a upphöjt till minus något x så är det här detsamma som 1 delat med a upphöjt till x. Så därför så blir 10 upphöjt till minus 2 detsamma som 1 delat med samma sak men utan minustecken. Alltså 10 upphöjt till 2. Nu ska jag skriva det här i bråkform. Jag ska inte skriva det 1 delat med 10 upphöjt till 2 utan jag skriver det 1 delat med 10 upphöjt till 2. Det är 10 gånger 10, alltså 100. Så en hundradel.